stora äventyr. Ja, nu börjar det, hörni. Hästridningen och hinderbanan kan slänga sig i väggen efter det här. Ja, absolut. Förlåt, Carl. Sightseeing board. Dear Maximilian, Jonathan, Ludwig, Miller. I am delighted to welcome you to Ivory Game Lodge and the magnificent Pilansberg National Park. We trust that you will have a relaxing and enjoyable time during our stay with us. Här bor vi. Här ser vi ut. Liten uteplats. Vad är det här? Vänta lite, jag måste... Jag har aldrig sett någon så här redo. Nej, alltså vet du vad? Det handlar ju om att man ska vara bra på safari så måste man liksom smälta in. Ja. Då är det så man kommer nära djuren. Du ser inget... Om jag står här... Ser du mig? Ja, nej, jag ser inte det. Du ser här ute, jag ser hur du smälter in här. Ser du också hur exalterad blir när jag börjar känna vittringen av djur? Ja. Här, kolla här. Jag gör så. Nej, var är Carl? Och så bara... Huh? Nej, kolla här, kollar jag ut. Var är Carl? Nej. Hörrni, vi skulle ju vara först i safarit. Vi är absolut sist. Alla djur. Ja, men alla djur har bara jävla attityd här. Ja, och nu håller vi tummarna för att vi kommer få se det Big Five. Jag har ju fortfarande aldrig sett en leopard och då är det ändå 9:e gången för mig. Men jag tror på idag. Max, vi är på samma. Är vi där? Ja, Milleritz. T4 har vi. Ja, det viktigaste när man åker på safari, det var först till bilen så att man får bästa platserna. Det var vi. Steg 1. Steg 2. Kolla alla djuren! Man ska prata med små bokstäver här. Kissa innan. Ja. Oj, oj. Det är klart. Nej, det är inte klart. Steg 3. Okej, vänta, vi fastnar på steg 2 här. Och Carl då, var är Carl? Nej, vi har tappat honom. Jag vet fan. Jag tror att han står och har någon underhållningsshow där uppe eller något. Ja. Som vanligt. A few moments later. En av Carls absoluta bästa egenskaper, det är ju att han är jätteduktig på att fläta. Tråkigt så att man liksom inte har en sån typ att han är omtänksam eller han är snäll eller han är... Det Carl har det är att han är jättebra på att fläta. Carls bästa egenskap är att han är världens snällaste. Oj, de fick en stor buss de där. Och bra på fläta. Det vill man inte ha, Max. Nej, det här, nej, jag vet. Jag känner också att det här är mycket ballare. Här är så här med det. Känns det rätt? Ja, du kan nästan släppa den. Man kanske inte ska fläta i lagen mer. Typ så. Det är så kul att fläta så när man väl är igång så är det svårt att liksom... Sluta. Jag ska ge mig på Max här nu sen. Snälla, gör det. Vad tycker ni? Jag tycker det är jättefint bara. Yeah, we've done a couple of game drives with myself and my friends there at the back, and then see what we can find. You didn't miss anything, okay? Good. Yeah, you didn't miss anything. Tack, Anna. Ja, jag dör. So this all of these males during mating season, these guys they will fight amongst each other. And they will fight de letar efter tjuvskyttar. Ja, är det så? Ja. Wow. Lite snacks. Okej. Så då har vi fått inhalera varsin GT. Inhalera. Det är en nya. On for the road. It's Mr. P's favorite animal. Yeah. Is it? That's my favorite animal. Yes. Look at the way they're walking. The feet, back and the front, both sides. They nearly move at the same time. You know what, Mr. P? I think it's a shame that the giraffes are not in the Big Five. Mm-hmm. Big Six. Yeah. Big Six. You know, take the buffalo out. The buffalo is such a shit animal, huh? how did he get there? He looks like a cow with me. Exactly, we see them all the time. Bloody hell. He must have slept with someone in the forest.
Max är fetter här. Det är alltså det är sjukt snabbt. Det är fan 2 meter från fan sker det. Carl, du satte på blixten. Jag vet, det var på automatiskt. Det är nära att köra oss alla. Det var jag som dödade. I'm so sorry guys to all that you killed. It's fine, Kyle. It was an outpost. I'm sorry, Mr. P. Yeah, no problem. Don't and throw me out of the car, please. Yeah, no problem. And last time we were surrounded by 59 lasers. Come back. Okay, as I hear, cool. He looked a bit grumpy as he came down the road. Yeah. Vad tyckte du om Game Driven? Bland bästa jag gjort i hela mitt liv. Och det här är bara början. Ja, men man får en liten varm handduk här när man kommer hit. Och så ska man då få cocktail? Någon drink också. Det där är cocktail. Vi fick ju se hur mycket som helst. Vi fick se rhinos. Elefanter, flera gånger. Elefanten var också helt sjuka. Vad var coolast? Verkligen, men elefanten. Alltså det elefanten 100%. Nej, det var helt var det 1,5 meter ifrån? Och Carl sätter på liksom the flashlight. Ja, så alltså, vi är nära på att dö. Ja, men jag vet inte om du lyckas filma det, men vi stannar in och jag bara, om någon sätter på blixten nu, då kommer jag döda dem. Och Carl tar upp med mig och bara, flash! Djurvänner. Jag är inte så van att umgås med djur. Lite osäker kring djurs närvaro. Det här med att mobilanvändare killar. Ja, tjena. Som att du inte satt precis. Jag har lärt mig av din bästa. Vad sa du? Jag har lärt mig av din bästa. Jag har inte lärt mig alls. Här vill du ha en skalbagge? Nej! Hur trevligt med buffé. Ja, det är så kul. Jag vill bara vara med. Det kan han berätta för dig. Carl, du har någonting på hakan. Vänta. Carl, du har på riktigt en vandrande pinne där. Det är en vandrande pinne. Oj, jävlar. Vad sjukt. Det ser inte bli nu, Joel. Handen, handen. Sjukt. Där skulle vara 05. 0500 uppställning. Den ses vi här då, utanför. 0455. Nej, men var det verkligen så tidigt? Jo, 0500. Vi fick te klockan 5. Ja. Men idag och sen, var det ju, är vi där 5 så kan vi gå ut direkt. Avfärd 5:30. Hello! Nej! Nej! Good morning! Good morning, hur har ni sovit? Good morning! Herregud, klockan är 0501. Vi kollar elefanter. Är du röda eller? Jag älskar elefanter. Jag med. Det är lejonfamiljen idag. Oj, oj, oj. Hittar lite kissekatter ska vi göra. Jag tänker att vi ska se dem i soluppgången. Det är hur fett som helst när man kollar dit nu. Bra, då går vi. Vad brinner där borta? Jag har aldrig sett er så här pigga. Det handlar om jag går och byter om. Det finns faktiskt ingenting bättre än morning drives. Good morning! Madame. Oh, merci, monsieur. Var har vi Mr. P? Nej, han ligger och väckte dem. Han är uppe. Snackar inte du med Mr. P i morse? Wow, vilket morgonljus. Jag vill bara komma ut när det börjar ske. Solen när den kommer upp. Alltså jag vill verkligen att jag ska få se lejon idag. Ja, jag vet. Annars klipper jag in några gamla från när jag var här med Victor Frisk. Nej, vi ser nya. De är bäggade. Idag tror jag minsann att vi kommer se allt. Två en. Det är uppsökt. Big five, lite långt. Vad jag spär. Vi ska tagga det med. Så. Mr. Frisk having a fast and furious moment. Nothing will stop them
känsla. Under the shade, so that the carcass not to get bloated stomach and then it will get rotten. Ah, okay. So it's like a cool rooming, eh? Yeah. Nej, det är den stora lejonhonan som bestämmer när hon ska gå. Jag vet, men han är ju börjat dra ju. Nej, hon vaktar väl lite. Ja, är det någon som är längst bort? Ja, det där är en liten kabb. Only when they reach 2 years now, for now they're still learning how to do the hunt. But sometimes these lions, they do hunt, and then because of those ones are still young, they don't know how to approach their prey yet. Uh-huh. And then they run before time, and then they ruin everything. So the animal will run away, and then what will happen is the guys will left with nothing. So nothing to eat for the day. No. So they need to do another... Another round. Another round. Leopard. Det här har jag inte sett. Yes. Jag sa det då. Really? That Peter? Good drive. They just found my stim. Det här är ju premiär för mig. Ja. Is he hunting? He's hunting, yeah. Okej, okay, det där var faktiskt helt sjukt. Nej, fan, det är så jäkla mycket. Alltså, jag sa ju igår, tänk om vi får nybörjartur för att de har... Nej, men kallar! Leopard. Det här var sjukaste spot. Var fan kom de ifrån? Vi hittade en köl här i parken. Oj. Sjukt att de kom från ingenstans. Det var den sjukaste spottingen jag sett någonsin. Två stockholmare. Jag lyckas spisa dem. Det var så jävla bra att du hittade den. Oh, what a nice one. I like that. Okej, det här är helt sjukt, men det här är så stort, för nu har jag sett The Big Five. Det tog mig 8-9 år. Jag har tagit 4 av 5. Ja, det är helt sjukt. Det är en nybörjartur. Ja. Lika sin åt själv då. Ja, 100%. Svart 17. Ska jobba med buffor och första kväll. Ja, jobba av. Kan du ha sett allt då? Ja, inte här. Nej, åh, fint. Åh, nice, eh? Yeah! Det är incredible driving. Wow. Klockan är 6:15 på morgonen. Okej, nu ska vi kolla på Joels min när han ser vad som står här. Jag kommer bli svinnöjd. Kolla. Får man redan kliva på igen? Kolla på det här, superstar. Wow. Spons. What do we wait a bit? Do you do it convincing? Convincing the chocolate. Ja, smuta! Butte! Vad är ni ser, killar? Hippos. Här uppe är hippo. Håller du den där då? Jävligt konstig bläckfisk där. Bläckfisk? Men är det någon läte som kommer hit eller? Hippo är ju också så mycket coolare än buffalo. Ja. Så räknas det inte in i femman. Nej. Jag tycker vi gör en egen femma. Med giraffer också. Ja, kul. Mm. Hippos då. Ja, vad tror ni vi ser nu då? Rhinos. Jag hoppas på elefanter. Ja. Lite familj. Ja. Helst som badar. Ja, det är väldigt coolt om man fick se ett sådär vattenhål där det finns massa olika djur. Ja. Det är tusen som prövar. Det regnar för mycket i det. Thank you.
Du blir omringad. Men jag missade det där lätet. Kan du skicka det lätet till mig? Jag måste klippa in mig. Det blir bara helt sjukt. Wow. Bebisen började skrika så mamma fick komma och hämta den. Jag tänkte bara, nu kommer morsan att från höger. Ja, dumma. Wow, det där var otroligt. Alltså omringad av elefantfamilj. Det där, det var lite läskigt. Jag tror något kommer hända här borta. Jag vänder tillbaka. Jag började skrika. Nej, dagen har knappt börjat. Klockan är 8. Den mest sällsynta arten, det är den som ligger där uppe. Han missar frukosten. Han har skaffat tjej. Han ska facetima. Det gick fort, kommer alla tänka på YouTube-kanalen. Ja. Det tycker vi med. Nej.